telefoner. Just det. Kolla in mandolinens grillåda. Ett kilo fläskare, ett kilo kotletter, ett kilo grillbog, ett kilo flintastek och ett kilo grillribs. 39,90 kilot. Som sagt var, det här var ju billigare än vad jag trodde. Borealis är hjärtat i petrokemin i Stenungsund där man gör eten av olja. Denna eten den vandrar vidare till Borealis polyeten som gör polyeten. Hydroplast gör PVC genom att använda salt, vatten och ström som fixar klor och så sätter man till eten. Och det är det här som är regeringens stöttesten. På jordbruksutskottet finns idag ett förslag om reglering eller eventuellt förbud bolagt och det här ska behandlas på tisdag. På Akzo Nobel för detta Berol gör man tensider, alltså det blir tvättmedel. Och nästa också i Ödsmål gör mjukmedel till plast. Ja, det var väl inte så svårt egentligen. Men att ta sig igenom alla industrierna i Stenungsund och fatta vad de egentligen gör, det är alltså inte lätt. Men då kan man istället besöka molekylverkstan som är alla industrierna i miniatyr. Och vi följer med en nionde klass på besök. Det ser okej ut, va? Nu skulle vi behöva många, många tusen molekyler för man jobbar ju med väldigt många hela tiden. Och vad händer då med era dubbelbindningar, tror ni? Kepsleken, jo, för att förklara hur atomer och molekyler fungerar och hur man gör en plast som heter polyeten. Så får de ta på sig kepsar i olika färger då. Svarta kepsar för kol och vita för väte. Och så får de bilda två etenmolekyler och så skickar vi in dem i en reaktor i fantasins värld då. Och så får de känna på hur det är och koppla ihop med varandra så man får långa, långa kedjor. Och sen får de gå hit bort till en väldigt förenklad modell av Borealis. Mm, det stämmer. Här har vi då krackeranläggningen som är spindeln i nätet. Det är alltså här man börjar själva. Det är de som tillverkar råvaror till de övriga industrierna här i Stenungsund. Och de har råvarorna nafta, propan och butan. Så vi kan börja med att starta upp den här miniugnen. Crack på engelska då, det betyder slå sönder, sönderdela. Vi kör in nafta till exempel ihop med vattenånga. Vattenånga har man för att reglera den här processen. Och naftamolekylen krackas, den sönderdelas till andra molekyler. Och det är ungefär 850 grader varmt här inne, så det är rejäla temperaturer. Vi får försöka sortera det här på något sätt och då tar vi hjälp av destillationstorn. Vi har ett sådant här. Och då kan vi se vad vi får ut för någonting. Vi får ut brändgas, vi får ut eten och propen och buten, butadien. Och där är då kolvätegaser som vi sedan använder för att göra ytterligare saker av det. Nu har vi kommit till AGA och här jobbar det bara 20 personer ungefär i Stenungsund. De har råvaran luft som de suger in genom ett filter. De komprimerar den. Ungefär 5 bars tryck. Och sen så tvättar de och renar den i en kolonn. Som där inne finns det små, små, små ärtor med porer i. Och då får man alltså silat igenom de molekylerna som man är ute efter. I det här fallet så vill vi ha syre, kväve och argon. Men innan dess så kyler vi ner kraftigt till närmare minus 200 grader och låter det expandera. Och det här gjorde de alltså med vilken gas då? Luftgas, alltså vanlig luft. Men de här, de producerar till de andra fabrikerna i Stenungsund, de gör ingenting med det som kommer från Borealis? Nej, precis. Så det här är också en spindel i nätet kan man säga, eller en lite mindre spindel i nätet. De gör råvaror då och råvarorna som de andra industrierna är intresserade av, det är kväve och syre framförallt. Kväve tar de allihopa här. Syre skickar vi till Neste också och till Akzo Nobel. Akzo Nobel. Och här sysslar de med ytkemi.
som hänger väldigt nära ihop med ytspänningen. Då. Ytspänningen har vi ju alla stött på hemma i köket. Om man fyller upp ett glas med vatten så att det går över glaskanten utan att rinna över det. Alltså ytspänningen då, som gör att det hänger ihop. Och ibland så kan man behöva ta hål på den här ytspänningen för att komma åt en fläck på tröjan eller något liknande. Och de sysslar då med att tillverka tensider. Och här har vi 4 olika experiment som man kan pröva på. Tensiden i sig, den ser ut som ett grodyngel. Den har ett huvud och en svans. Och den här tensiden som vi brukar visa här för besökarna, där tycker huvudet om vatten och svansen tycker om fett. Så då brukar någon lämplig i klassen få vara fettfläck. Och några får vara tensider och sticka in sina svansar i fettfläcken. Och andra halvan av klassen får då vara sköljvatten och ta med sig det här ut i avloppet. Nu har vi kommit till Borealis polyetenanläggning. Och här kan vi då följa etenen från krackeranläggningen till polyetenanläggningen. Och här har de dels högtrycksreaktorer och lågtrycksreaktorer. Och jag tänkte berätta lite grann om högtrycksreaktorn. Där man skickar in etenmolekylerna, det var som jag berättade förut, de här kolvätena när vi hade kepsar på oss, svarta och vita. Här inne är det över 2000 bars tryck. Och då börjar de här dubbelbindningarna som finns mellan kolatomerna att vibrera kraftigt eller skaka. Till slut så släpper de taget i den ena bindningen. Och kopplar ihop med etenmolekylerna bredvid. Och det här är då tusentals molekyler som tar tag i varandra. I långa, långa, långa rader. Det här kallar man då för polymerisation. Och om det heter eten från början så sätter man ett grekiskt ord framför för många. Då blir det alltså polyeten. Och då har vi fått en av våra vanligaste plaster här. Polyeten. I början så är det ganska trögflytande. Det här trögflytande trycker man ut genom en extruder. Du kan föreställa dig ungefär som en köttkvarn. Kommer du som spagettistrimlor på andra sidan. Som vi sen då kan kyla ner och klippa isär till små, små, små plastpellets. Polyeten använder man till bensintankar och till drickabackar. Till rör och kablar och plastpåsar bland annat. Och det är helt ogiftigt? Ja. När man bränner PVC eller polyeten så får man koldioxid och vatten. Nu har vi hamnat på hydroplast. Vad gör man här då? Man gör en annan sorts plast som heter PVC, polyvinylklorid. Och här är också råvaran eten. Men man inleder med att göra en elektrolys, alltså använda salt som råvara också. Vi gör en liten mini-elektrolys här. Lägger salt i vattnet och tillsätter elektricitet. Då ser vi om det börjar hända någonting längst ner. På de här stavarna, och det gör det. Sticker vi ner näsan så känner vi att det luktar klorgas. Vad har de kloren till då? Ja, vad heter det här på kemispråk? Natriumklorid. Just det. Klorgasen, det är den vi tar hand om här. Vi får även vätgas och natriumhydroxid. Här har vi kloratomerna som vi låter reagera ihop med etenmolekylerna. Och då får vi en ny molekyl som heter etendiklorid. Den här destillerar vi i nästa steg innan vi dyker på en crackugn igen. Och crack, det lärde vi oss på cracken att det betyder slå sönder, sönderdela. Och här får vi molekyler som heter VCM, vinylklorid, och M står för mono. Mono då, det är ju ensam. Principen för att göra plast var ju inte att molekylerna skulle vara ensamma utan de skulle ju kopplas ihop. Så då får vi ta hjälp av en autoklav, en omrörare. Där inne tillsätter man då VCM, vatten. Och där inne fuktigt, tryck och så någonting som rör om, och då får man den här reaktionen som man är ute efter. De kopplar ihop med varandra. Och det här pulvret som ni ser där, det är då den färdiga produkten.
Nu har vi hamnat ute i ödsmål på nästa också. Vad gör man här då? Jo, här ser man till att PVC-plasten blir mjuk bland annat. Man gör också råvaror till färg och lack och till polyester. Men det är just mjukgöraren, DOP, som är den färdiga produkten. Och då visar vi här vad som är skillnaden mellan hård och mjuk plast på ett enkelt och pedagogiskt sätt. Här sitter PVC-molekylerna väldigt tätt ihop och det ger en ganska hård plast. De har inte så mycket frihet att röra sig. Och blandar vi då i mjukgöraren så sätter den sig mellan PVC-molekylkedjorna. Och ju längre det här avståndet är emellan molekylerna, desto mjukare blir då plasten. Som gör att vi till exempel kan ha regnkläder på oss. Eller ha mjuka slangar. Och nu har vi gått igenom alla fabriker som finns i Stenungsund. Men här sitter en herre och cyklar på en träningscykel med massor av blinkande lampor framför. Vad håller du på med egentligen? Jag håller på att producera lite elektricitet. Var kommer du ifrån då? Jag kommer från Vattenfall, Stenungsunds kraftverk. Men är inte det en liten ineffektiv metod det här? Jo, det är det och den är jobbig. Men den visar lite grann hur vår process fungerar. Istället för benkraft så använder vi ånga och driver en turbin som genererar elektricitet. Men vad eldar ni med för någonting då? Vi eldar med olja. Men det är inte så ofta man ser att kraftverket är igång. Nej, vår roll är att vara en försäkringspremie för elnätet och vi kör när det är ett behov av elektricitet. Om det är extremt kallt eller om det sker ett bortfall av de produktionsenheterna som är i drift. Men kan det inte bli lite tråkigt att jobba på ett ställe som bara går två gånger om året? Jo, det kan det bli, men det kan ju också vara tråkigt att vara brandman för att det brinner ju inte alltid. Vår roll kan jämföras med en brandman. Ja, så där enkelt är det egentligen det här med petrokemi. Jag undrar, Tor Sorke, begriper du alltihopa det här? Ja, om jag begriper allt ska jag väl kanske vara försiktig med att säga, men jag känner väl jag har en sån rimlig översikt över det som föregår i vart fall inför den del av verksamheten som jag ställer med. Har du alltid förstått? Har du liksom hela tiden när du har jobbat inom den här branschen, har du förstått vad alla de här kemiska konstellationerna, vad de innebär och vad de har för funktion? Ja, nu har jag en teknisk bakgrund och har jobbat inför petrokemi och raffineringsverksamhet i drygt 20 år. Och har väl en rimlig översikt. Är det viktigt, tror du, att du som vd att du är tekniker i botten? Det är ju inte någon förutsättning för att kunna vara ledare för en sån typ av verksamhet, men jag syns nog det är en fördel att ha en förståelse för de viktiga processerna i vår verksamhet. Mm. Du Siv, du är inte alls tekniker utan du är socionom i botten och ändå ska du jobba som informatör. Tycker du att du begriper alla de här frågorna? Jag begriper alla frågorna, det finns ingen möjlighet att jag kan göra, men jag kan förmedla ganska bra tycker jag till sådana som är kanske i min situation som har lite mer teknisk kunnande. Men jag har också fått frågan, är du kemist efter att ha presenterat företaget och verksamheten för olika besöksgrupper som vi har ganska många av? Men det är väl ganska viktigt att på era olika företag att det inte bara är tekniker utan det finns så att säga typ annat folk också. Ja, och det är ju det som är viktigt att vi har den kombinationen och det har vi ju. Vi är humanister, det finns tekniker och att vi samarbetar så som vi gör och försöker förmedla budskap och kunnande till vår omgivning så att man kan förstå och få svar på sina så kallade enkla frågor. Om man har frågor så ska man kunna ställa den utan att känna sig att det här är för enkelt. I molekylverkstaden så har de olika industrierna gått samman i ett samarbetsprojekt. Och det här med samverkan och samarbete, det är någonting som är viktigt för er, Tor. Ja, det är klart att styrken av komplexet i Stenungsund är ju att det är flera verksamheter som är där. Och vi utnyttjar biprodukter som produceras hos den enkelte i det andra företaget. Så det är ju ett väldigt gott exempel på att vi är helt avhängiga av varandra, enten det gäller råstoffer, hjälpestoffer eller andra ting. Mm. Kan ni hjälpa till att bygga upp varandra så att säga, så att ni delar med er av kunskaper och så?
ja, kunskap och för så vidt kanske först och främst på produktsidan, alltså att det är detta att vi hänger samman till de grader med rörsystemer och annat, och hvor ett biprodukt hos en kan brukas som ett råstoff hos den andra och så vidare är ju väldigt viktigt. Sten-Erik Lindvall, hur mycket måste du förstå av det här med butan och eten och polyeten och allt vad det är för någonting för att vara kommunalråd i Stenungsund? Du har jobbat länge i Stenungsund. Jag har ju haft förmånen att följa hela utvecklingen i Stenungsund. Jag är ju anställdes på kraftverket 1960 och är också tekniker i min bakgrund, så att lite förståelse har jag för det här, men det är klart, precis som Siv och Tor, så kan jag inte alla detaljer i detta. Men är det viktigt för dig som kommunalråd att förstå? Det är lättare så att säga i Trollhättan med bilar, för bilar är lättare att ta på, att begripa sig på, än det här med butan och eten och allt. Jo, men jag kommer ihåg när jag hade bil för 20 år sedan, då kunde jag laga den, men idag lyfter jag inte på huvuden för det är så komplicerat under den. Och likadant är det nog i Stenungsund, men vi har ju gjort den här stora mustutredningen som jag har följt väldigt nära. Och där lärde man sig väldigt mycket om detta. Hur mycket tror du att invånarna i Stenungsund begriper sig på petrokemin? De som arbetar där, vi är ju en förfärlig massa folk som Stenungsundsbor som jobbar på den här. 2 500 ungefär? Ja, nu är det lite grann från öarna också, ungefär hälften, men... Jag tror det finns en stor förståelse, och lite för att öka den förståelsen har vi ju gemensamt byggt upp den här molekylverkstaden som du nu visade här tidigare. De flesta av industrierna, de ingår i internationella nätverk. De har kanske moderbolaget någon annanstans och är bara ett dotterbolag. Och det här, hur tycker du Lars-Erik att det påverkar arbetet? Är det en fördel eller är det en nackdel? Jag ser det som en fördel att vi ingår i större koncerner. För att dels som man tar då för min roll då som jobbar som utbildare, och det finns ju möjlighet att koncernen har då gemensamma utbildningar. Det gör ju att man skapar ett kontaktnät och kan byta kunskaper med andra folk från andra länder. Och det finns också möjlighet att utvecklas då, om man nu vill, ut i andra delar av världen än att stanna i Sverige så att säga. Hur ser du på det här, Tor? Är det svårigheter att besluten ibland kan fattas väldigt långt bort ifrån er? Jag tror det är en klar fördel och en nödvändighet för att kunna vidareutveckla vår verksamhet, att vi är del av något större. Det är en utveckling vi ser inför alla de, eller in många branscher och speciellt inför petrokemi, att det blir färre och större aktörer och att vi opererar i ett globalt marknad, som man säger, att vi konkurrerar med tillsvarande producenter i Europa och andra regioner faktiskt. Det finns inga svårigheter med det som du ser det? Inga problem med att inte behärska sitt eget lilla företag? Det är klart att det betyder att du må medverka i en större sammanhang, och det må tas hänsyn till ting som man inte hade tänkt att ta hänsyn till hvis man var alene och kun hade sig själv att tänka på. Men jag tror att det är en helt klar förutsättning för att kunna utveckla den typ av verksamhet som vår, att man är del av något större. Ja, på industrin så jobbar processoperatörer som mest hela tiden. De kollar på dataskärmar så att allting flyter, och när allting är okej så behöver ingen göra någonting, men när det blir problem, ja, då så får alla springa som skållade råttor och vrida på kranar och rattar och trycka på knappar. Och så behövs det naturligtvis rörmontörer, svetsare, målare, isolerare och så vidare. Vi ska titta lite närmare bakom rören och skorstenarna, och vi gör en djupdykning på Borealis. Från det här kontrollrummet så styrs all verksamhet ute i fabriken. Sitter alla och ser väldigt lugna ut, så vet vi att allting fungerar. För det mesta är ju styrt med regleringar och även en dator som styr.
från hamnen så lagras det. Och vi har ju här på den här fabriken ganska stora bergrum. Det vill säga att det lagras nere i urberget. Och därifrån så kommer det hit upp till fabriken där själva verksamheten börjar då med krackningen. Krackning, det innebär att man slår sönder råvaran som är då nafta eller propan i molekyler. Man gör detta väldigt snabbt, hettar upp det snabbt och fryser den här sönderkrackningen, eller sönderdelningen som det heter. För att senare då kunna plocka ut produkterna ur det. Den är en svår process på så vis att allting måste ske i exakt rätt tid och i rätt mängder. Det är konstigt. Vi har ju 7 stycken ugnar. Och det är de då som står för den här själva krackningen. Där det värms upp till ungefär 850 grader under delar av en sekund. Och kyls ner precis i detta läget. Och då får vi ut kolvetekedjan i princip, kan man säga. Efter ugnarna så då har det ju blivit varmt alltihop, så då behöver vi kyla ner det för att kunna ta hand om det ytterligare. Och man kan säga att hela resten av processen handlar om och destillation. Man tar ut lätta saker på toppen av torn och tunga i botten. Och vi ska ända ner till minus 135 grader. Det är det kallaste för att skilja ut vätgasen. Ja, det viktigaste vi får ut det är ju etenet. Och där ligger vi ju här i Stenungsund som hjärtat i verksamheten även för de andra industrierna. Så vi levererar ju via rörledning eten till våra grannar. Och vi levererar propen, och metan och vätgas. Det är ganska blygsamt med gift allt det där faktiskt. Men det är vissa speciella föreningar som kan bli som man får se upp med. Men det har vi väldigt lite av. Sen har ni 2 facklor också som ni brukar elda på ibland. Varför det? Ja, när det brinner i dem är det inte roligt. För då springer vi runt som ekorrar här inne. Det är ju ett säkerhetssystem enbart. Och i och med att vi handlar då med, som jag sa, brännbara produkter. Så finns det mycket säkerhetsventiler och sånt som är ihopkopplade. Så hela fabriken, om det skulle vara så att allt stannar, så måste vi ha detta för att kunna elda av trycket omedelbart. För att kunna stänga av då under kontrollerade former. Det är ett bra jobb. Det är väldigt omväxlande och vi är ju lite speciella kanske, som vi antydde i början där, att detta är hjärtat i den här fabriken. Vi kör allt från ett och samma rum, vilket gör att vi kan byta av varann och cirkulera mellan olika arbetsuppgifter, som gör det väldigt omväxlande och roligt. Ett annorlunda jobb sannoliken, men då kan man undra, är det svårt att få tag på utbildat folk? Nej, det är det inte. Inte idag i alla fall. Annars har vi ju talat om väldigt mycket om teknikerbristen. Nej, idag är det ju ingen direkt teknikerbrist så att säga. Men om vi tar då i framtiden så finns det ju, ökar ju kravet på de som börjar. Va? Och det är ju därför vi har då börjat med att titta på hur vi ska kunna göra det. Mm. Vad för slags utbildning och bakgrund ska man ha för att jobba i en petrokemisk industri? Om du tar en operatör då, så bör man ju minst ha processteknikerutbildning. Som då har tidigare funnits nu. Finns ju fortfarande också, fast det heter ju inte processtekniker idag, utan programmet heter ju industriprogrammet. Vilket är lite synd för våran del att man döpte om det till industriprogrammet. För att det försvann ju lite av klangen så att säga. Att process är ju, det är ju det vi jobbar med. Va? Den heter ju processoperatörs. Och nu så kommer kommunen att gå in och satsa extra mycket på en speciell utbildning för att passa petrokemin, Sten-Erik. Ja, i vårt program nu inför valet så sa vi att det är nödvändigt att höja statusen på den här utbildningen. Därför att vi har väldigt lite sökande till naturvetenskapliga linjer. Och jag tycker det är verkligen roligt att vi nu har kommit överens mellan industrin och kommunen om ett sånt här nytt och bättre program. Varför tror du att det är så få som söker till naturvetenskapliga linjer? Ja, jag har inte svaret på det.
Men allt för många vill bli frisörer och kockar av någon anledning. Jag vet inte om det är roliga. Men det har ändrats ännu inför de intagningar som sker nu. Så att vi har fått mer och bättre ungdomar till den naturvetenskapliga linjen. Mm. Och det tror jag är nödvändigt. Och där är det så att industrin kommer att kunna ta emot folk. Alltså så man kan få stanna kvar hemma i sin egen bygd om man skaffar sig rätt utbildning. Jag tycker vi borde kunna tillsammans med vår industri, ungefär som på SKF. Där hade man till 30 platser, tror jag, det har 110 sökande. Jag tror det är nödvändigt för vår industri om vi ska överleva på sikt att vi arbetar tillsammans. Men ni kommer också att gå ut och utannonsera de här platserna till utbildningen även till kommunerna söder om Stenungsund, så att det inte bara blir Stenungsundsborna? Ja, vi har en samverkan i hela Göteborgsregionen. Och här kan det ju komma elever från hela landet. Så på det sättet så kommer Stenungsund sätta sig på kartan, utbildningskartan, med nu en ny unik utbildning, eller? Också i detta avseendet, ja. Säger kommunalrådet. Ja, vi ska titta lite närmare på vad egentligen människor tycker om att bo i Stenungsund. Vad de tycker om med petrokemin, om man är rädd för det här med miljöfrågorna eller olycksriskerna. Vi stannade utanför Konsum och frågade folk. Hur larmet går ibland, så är det klart att man reagerar för det. Vad tänker jag undra nu? Man är aldrig rädd. Man är aldrig rädd att bli förgiftad av något utsläpp eller något då? Nej. Jag tycker det är så mycket skräp i allting idag, så att jag kan inte tänka mig att detta skulle vara värre än allt annat vi har. Det är väl så att man tänker inte så mycket på det, va? Tror jag. Jag har inte bott här så länge heller. Men märker du av några utsläpp? Men det är klart att nej. Jag tycker det är jätteskönt här. Men det är klart att det är väl inte så bra att ha det så nära. Nej. Men att det är, luften är skiten ju. För att jag har vitt bot på altanen, det får jag stryka. Man kan skriva på varje morgon, vet du. Men annars vet jag inte. Jag tänker sällan på det. Men om jag börjar att tänka och vet lite grann vad det handlar om, så klart det är inte roligt om det händer olyckor och så. Men är man inte rädd för utsläpp? Du bor ju en bit utanför och ni får ju dit rätt så mycket skit. Ja, jag känner så lite till om det också. Och det kanske är tur det med. Ja. Ja, miljöfrågorna är viktiga, och är de svåra att hantera, Sten-Erik? Ja, det är de ju på det viset att gemene man är ju okunniga, precis som det framgick här. Om hur och hur mycket emissioner vi har från industrin. Och idag är det faktiskt så att biltrafiken är värre än vår industri. Till och med fritidsbåtarnas motorer läste jag för ett tag sedan var betydligt mera utsläpp från en industrin. Du som ansvarig politiker, du är aldrig orolig för att kommunen, så att säga, ja, kring miljöfrågorna? Jag vet inte, jag kanske är lite dåligt exempel. Jag har ju så väldigt lång erfarenhet från Stenungsund, och vi har ju haft ett par tillbud som har oroat mig. Inte minst det här med klorgasutsläppen på 70-talet. Det hände väl vid något tillfälle som var lite oroande. Men för mig har det alltid varit så med industrin, att när industrin utvecklas, när ny teknik tas tillvara, så har vi alltid fått bättre och mindre utsläpp. Alltså det har alltid minskat. Och vi ligger långt under på alla industrierna de tillståndsgivningar vi har. Och slaget, så att säga, om PVC har ju hårdnat de senaste åren. Och där är Hydro är PVC-tillverkaren. Hur tror du att det kommer att gå? Kommer PVC att förbjudas, troligtvis? Nej, jag tror inte att PVC kommer att förbjudas. Skulle Sverige som enda land i världen förbjuda en produkt som alla människor använder, alla människor behöver och som är i tillväxt över hela världen? Jag tror inte att man kan förbjuda en sån produkt. Men om beslutet ändå blir så, vad betyder det för Hydro och vad betyder det för Stenungsund? Ja, det är klart att det betyder att man får fundera om på vad gör vi nu? Vi kan fortsätta tillverka och vi kan sälja allt utomlands. Nu säljer vi ungefär 70% utomlands och 30% i Sverige.
Och då får vi ju se till att även de 30% går utomlands. De som kanske blir svårast för är ju den som ligger i våra kundled och därefter om de inte kan fortsätta sin verksamhet. Och det handlar alltså om tusentals människor i Sverige som mister sina jobb på det sättet. Jag blir aldrig orolig över det här med dioxinet och PVC och farligheten och skadligheten. För trots allt, det är två parter hela tiden som pratar om det, och vem ska man tro på? Och det är klart att jag blir orolig om jag hör en massa påståenden som skulle förstöra hela vår framtid, din och min och våra barn och hela den här delen. Men samtidigt så måste jag ju lyssna på dem som kan svara på mina frågor. Är det farligt? Hur blir det med detta? Men det här är inte värre än något annat. Alltså måste vi se över hela vår verksamhet. Vi måste alltså fundera på, kan vi slösa med resurserna så som vi gör idag? Har vi råd med det? Nej, det har vi inte, tror jag. Vi måste se över, vad är det för någonting vi ska satsa på i framtiden? Och det är inte PVC ett enskilt ämne, utan det här är ju kemi och kemiska produkter överlag. Ja. Och där, vad säger du om miljöfrågorna, Tor Surke? För även ni, även om det inte är PVC hos er, så är det ändå, det är kemin överhuvudtaget. Och hur påverkar den oss som människor, och hur påverkar den naturen och miljön? Det är klart att vi som är ansvariga för att driva den typ av verksamhet som vi gör är, som alla andra människor, också upptatt av miljöfrågorna. Det har stadig blitt strengere krav satt fra myndighetssidene på måten vi skal drive vår virksomhet på, og jeg tror vi har kommet veldig langt i dag, men det er fortsatt mulig å komme lenger, og derfor er dette viktig for oss i det arbeid vi bedriver daglig. Når det gjelder de som jobber i industrien, er jo som mennesker ellers i samfunnet opptatt av hvordan vi forvalter det vi har fått utlevert når vi er på denne kloden, og at vi kan overlevere til våre barn og barnebarn en natur som fortsatt er levedyktig, og hvor ting fungerer. Mm. Så, tror du at vi har kommet lengre, man skal visserligen ikke slå seg for brøstet, men tror du at vi har kommet lengre i de nordiske länderna i det her sortens tänkande, som du sier, at man funderer også som företagsledare på sina barn og barnbarn? När man ser på cynismen runt om i världen, i tredje världen till exempel, på polkatastrofen i Indien, hur man behandlar miljön i u-länderna, hur det har varit i öststaterna och de oerhörda miljökatastroferna som har varit. Tror du att det är skillnad? Jag tror det faktiskt är en skillnad, och jag tror det har varit en tankeväcker för väldigt många, speciellt kanske detta som jo var nærmere oss, dette som ble avdekket når jernteppet forsvant, og det man så i tidligere Østeuropa. Jernridån i jernteppet, eller? Ja, akkurat. Ja. Det er ikke alle ord som er helt like på norsk og svensk. Ja. Jo, precis, det tror jeg. Så har det nog varit for mange. Men om vi nu lämnar miljön och istället går in lite grann på ekonomin och vinsterna. Det har gått bra för petrokemin de senaste året, eller snarare nästan bara nu under 94. Vad beror det på? Och hur stora vinster har ni gjort? Nej, det har ju sammanhang med konjunkturutvecklingen, och vår typ industri är väldigt konjunkturömfintlig, slik att våra resultat genspeiler på många måter konjunkturutvecklingen. Och det betyder att på begynnelsen av 90-talet så var det en för svag lönsamhet i vår typ av verksamhet, men från med 93-94 så har detta vänt, och nu kör vi för fullt alla industribedrifterna i Stenungsund, och vi har en tillfredsställande ekonomi i nuläget. Vad handlar det om i pengar? Ja, jag kan ju svara bara för Borealis sin del, att vi i fjor, i 1994, så hade vi ett resultat före skatt på cirka 550 miljoner kronor. Ja, det är inte fel. Nej, men det bör vara på ett sånt nivå hvis vi skal sikre utviklingen av denne virksomheten. Det er jo en stor virksomhet som krever ständiga investeringer for å videreutvikle virksomheten, for å henge med i konkurransen. Er det her svårt, Sten-Erik, at industrin er så ekstremt känslig for internationella konjunkturer? Er det svårt altså, i den kommunala planeringen og hur beroende ni er av industrin? Ja, under den tiden vi fick skatter från industrin, då kunde det vara lite besvärligt därför att det gick upp och ner. Men vi räknade ju då med att i medeltal fick vi 20% av vårt skatteunderlag från industrin. Och på det sättet har vi en stor och stark trygghet i att vi har den här industrin i Stenungsund. Och att den utvecklas och att det investeras i den.
Hur ser du på framtiden, Tor? Jag är optimistisk med hänsyn på möjligheten i Stenungsund till att vidareutveckla verksamheten. Jag tror vi har alla förutsättningar till att kunna göra detta till en fortsatt stark och levedyktig industri i åren framöver. Mm. Jag tror att framtiden är helt fylld av utmaningar. Utmaningar som vi ska lösa tillsammans och där ungdomarna har alla chanser att få bra jobb om de går inriktar sig på den här branschen. Säger en sann informatör från ett företag. Men man ska tro på sitt eget, inte sant? Eller hur? Mm. Ja, det måste vi göra. Mm. Framtid i Väst är slut för idag. Vi återkommer om en vecka och då kommer det handla om förändringens vindar, det nya jobbet. Vi kan till exempel möta Hagar som sadlade om från jobbet på en karamellfabrik till att starta ostbutik i Vänersborg. Lennart som var kanslist men blev präst istället. Lars som startade vandrarhem i Åmål. Det handlar bland annat om trygghetsrådet och hur man arbetar med arbetslösa tjänstemän.